väldigt fin mittakt i den här matchen. Tredje perioden, ja ni ser själva, man höll ut länge och väl i Helsingborg, hela 10 minuter innan John Zaugg skulle göra sitt andra för matchen. And then the Czech Republic moved 3-2 ahead. And after that kind of first period, it's a little disappointing. They didn't get any goals, and now we have. On the subject of things that are a little bit surprising, that shot right there from Jan Zaugg. Helsingborg, även om det var sent in i den första perioden 17.53. Kolla på klockan. En sekund kvar bara när John Zaugg i powerplay. Jonathan Nilsson satt utvisad när... ...dalen i ledning. Och skulle tredje mål komma där från John Zaugg, och då var det kvitterat igen när klockan... Edlund, blocked, good strong defence, Hoffmauer carries it away, Zaugg, off the bar, did that go in? It did, yes, it was in, Jan Zaugg looked like it. Wieder zurück. Der Pass in die Mitte, dann zu Joel Krenbühl, nicht angekommen, aber das kommt an. Jan Zaugg, 4-1. Minuten senare. Slut. Inte göra. Här är Jonas. 5-0 på det där mycket vackra sättet. Och Jönköping hade en del att prata om.